Idag var det dags igen för svensk guldyra. Idag var det Marcus Hellner som såg till att bli vinnande i längdskidorna. Och det före storfavoriten Petter Northug. Och glädjen var naturligtvis väldigt, väldigt stor. Ja, det var ett perfekt lopp för våran del. Och det var jäkligt kul att det lyckades. Ja, vad tänkte ni när Johan drog iväg så där? Ja, just när han gjorde det tänkte jag inte så mycket. Då kände jag väl att vi kommer mest troligt komma ikapp där. Det brukar alltid vara så att om det är någon som får några meter så sämtar vi igen det då. Men allt eftersom varven gick så där och Johan fortfarande höll luckan, så då pratade jag och Anders ihop oss lite grann om att försöka köra lite grann för Johan då och bromsa upp tempot lite grann. Och det var ju en lyckad taktik. Ja, det var verkligen så att ni gick upp direkt och bromsade upp. Hur reagerade konkurrenterna? Ja, de reagerade inte så mycket. Det var det som jag var förvånad över, att de inte riktigt tog tag i saken då. Att de borde ha sett vart loppet var på väg då. Men det brukar vara så ibland att det finns risk för att de blir passiva. Och det är ju bara att tacka och ta emot då. Ja, för sen kom ni i kapp och du kom förbi. Ja, det var ju där då. Vi kom i kapp till slut och jag kände att jag hade bra kräm i benen i sista backen. Och jag var fylld av självförtroende och kände att står jag på benen så ska jag nog ta det här. Hur kändes det på upploppet? Nej, det var helt underbart att se att man hade en lucka in mot mål och att man var först över mållinjen. Det är en dröm som kommer uppfyllelse. Framför kungen? Ja, precis. Det var kul att han var där och tittade också.